Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. Markant reklambyrå. KMS El. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skoghalls Folkets hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Färjestad ligger tvåa efter 38 omgångar i säsongens SHL. Innan landslagsuppehållet i februari så lyckades man vinna de två sista matcherna mot Leksand och Örebro. Och innan de matcherna så var man inne i en 5 matcher lång förlustsvit. Arvid Holm i målet har spelat bättre och bättre och har fått förtroendet att stå i allt fler matcher. Det går bättre och bättre och du ligger kvar och spelar fortfarande mycket matcher. Ja, det har blivit så. Jag tycker självförtroendet har blivit bättre från min sida. Och jag tycker det har blivit det kontinuerliga, det klassiska, att man hittar lite rytm i det. Och sen tycker jag att vi har jobbat bra på träning, så jag har fixat det jag känner att jag behöver fixa. Och nu är vi inne i en period där det är lite hårt här på landslagsuppehållet, så det känns bra att få gnugga på lite extra då. Vad tycker du att du utvecklar själv den här hösten? Ja, men det är ganska mycket. Det utvecklar väl att man har kommit in i det, om det är något att utveckla då. Sen hände fötter, blick. Ganska mycket skulle jag säga. Men det är egentligen den största skillnaden då. Det är klart det är mer skills på spelarna här än vad det är i allsvenskan. Ja, men det är väl kanske det som är den största skillnaden då. Att, men om man tjuvar eller om man inte har sina vinklar, så då smäller det ofta rätt bra. Så det är väl skillnaden. Det känns för en annan som du är lite etta här på slutet. Jag lägger väl ingen större värdering i etta och tvåa då. När jag spelar så kallar jag mig själv första målvakt, och när jag inte gör det så är jag andra målvakt. Så det svårar inte så. Diplomatiskt? Ja, lite så. Och Per Åslund, vad säger du om den sista tiden här sedan breaket i december? Det har varit lite upp och ner. Vi hade ju en förlustrad för 5 matcher som var mindre bra. Men vi jobbar på bra och fick 2 segrar på slutet nu. Vi kanske inte hittar vägar att vinna matcher lika enkelt som vi har gjort tidigare under vintern. Nej, precis. Vi tappar väl lite i anfallsspelet där. Vi hittar inte rätt avslut och sådär. Men det kommer alltid dippar på en lång säsong. Så det är skönt att vi fick 2 segrar på slutet. Och själv spelar du din bästa hockeykarriär med kanske? Ja, men det känns bra att göra det. Vi hittar bra i kedjan där, så det är riktigt kul. Med toppen av poängligan också. Det är kul såklart att vara med och bidra framåt så. Vad tänker du då inför de sista 1,5-2 månaderna och slutspelet? Nej, men det känns bra i gruppen. Som sagt, vi steppar upp de här 2 sista matcherna och visar vad vi kan. Och det känns som att vi bygger vidare på det. Från klarhet till klarhet, mer och mer speltid. Ja, lite så. Det känns som att man har kommit in i det mer och mer här samtidigt som jag och... Ja, nästan alla backpar har hittat det. Och sen jag och Sebbe har fått spela mycket tillsammans och ta både offensiva och defensiva situationer. Så att, det blir mer då. Kan ju du och Sebastian mycket speltid? Hur trivs du med honom då? Ja, det trivs jättebra. Jag tycker också att det blir bättre och bättre för varje match. Det är alltid en process att lära känna varandra som backpartners. Så nu tycker jag att vi kan göra det här smutsjobbet där hemma i egen zon, både i boxplay och sen även göra lite mål framåt då i anfallszon. Så att, lite försöker vara kompletta. Spelet har ju varit bra under vintern här, men ni har kanske dippat lite grann på slut och inte hittat de där riktiga vägarna att vinna matcherna. Ja, precis. Lite så har det varit. Sen har vi haft lite avbräck där med några skador och lite sådär. Jag tycker ändå att vi har gjort bra matcher, men inte liksom, som du säger, vi har inte fått de här utdelningarna som vi vill ha som ett offensivt lag. Men vi har studsat tillbaka, så det är skönt att vi hann göra det innan breaket. Ja, har du för någon vana ifrån sådana här spurter och slutspel? Ja, men jag har mycket vana. Bara spela kvalserier och slutspel med juniorlandslag och allt möjligt. Men det ska bli riktigt kul och kanske potentiellt spela här för en buckla i SM-slutspelet också. Är det uppehåll, men du vilar lite från träning idag? Jajamensan. Det är lite skavanker här och där. Och
vi visste väl egentligen att med två matcher kvar så var det väl egentligen bara värt att kriga igenom, kanske ta någon extra dag efteråt och se till att man får kontroll på kroppen igen. Hur har sista veckorna känts här annars? Du var ju skadad några matcher, men annars har du rullat på. Ja, men det tycker jag verkligen. Jag menar, det är klart att det var tufft när vi hade fem raka förluster och framförallt då när man sitter två matcher skadad och ser att man åker på stryk i laget. Det är aldrig kul. Man vill vara med, man vill påverka och göra sitt liksom. Så det var jäkligt skönt att man kunde komma tillbaka och nu har vi två raka. Det är gött att gå in i uppehållet med det. Och sen så stänker du in två. Måste ha drölande match. Stänker du in två igen. Du är lite i perioder så. Ja, det är väl typiskt de flesta åkerspelare egentligen. Jag menar, det kommer i perioder när du har skön känsla. Det är bra självförtroende och vet inte riktigt vad det beror på. Det är klart att de har visst jag redan har försökt att hålla igång hela tiden. Men det är så. Det är en tuff liga. Det är svårt att göra mål och ändå försöker man hitta rätt. Det känns som du har ännu mer kvar där. Ja, absolut. Jag kan absolut sträva mer efter att ta framförallt mer avslut mot mål. Jag menar, om man till slut tar tillräckligt så slinker han in till slut. Och om jag bara ökar antalet så tror jag att det kommer att hjälpa mig lite grann längden. Mycket kul kvar här för den här säsongen. Absolut. Vad säger du sen breaket i december här? Hur har det sett ut tycker du? Jo, men jag tycker det har sett förhållandevis bra ut. Våran defensiv har sakta men säkert blivit än bättre. Både till fakta och det vi ser där ute på isen. Så att var sak har sin tid, våran slutprodukt ska vara som vassast. Mm. Jag vill inte lyckas ha marginalerna på sin sida här ett tag kanske riktigt heller. Och, ja, lite emot. Ja, resultatraden där ett tag var ju mindre lyckad. Prestationerna däremot tycker jag var bra hela vägen egentligen, förutom nere i Jönköping där vi i andra perioden faller ihop. Sen ibland spelar du bra ishockey, vinner inte matcher, får inte med dig poängen. Ibland så spelar du mindre bra ishockey, men på något vis så tar du ändå med dig både tre, ibland två eller en poäng. Så att det är väl så det är över en säsong, tänker jag, att det går lite i vågor och vi ska se till att vi är väl förberedda i slutet av denna säsong. Mm, jag tycker inte det har spelat så mycket sämre och man kanske inte fått resultat. Jag blev lite överraskad inför de här två sista matcherna när ni sätter två spelare på läktaren när ni har fått tillbaka de andra. Nå, det var egentligen första gången vi hade en konkurrenssituation i våran trupp den här säsongen och det är inga konstigheter alls, utan vi ställer det bästa laget för varje dag på isen för Färjestad BK. Det finns inget annat och det kommer vi fortsätta göra här i match efter match, säsong efter säsong. Så att det är inga konstigheter alls för oss. Målvaktssidan, döljer detta för dagen? Nu sa vi Arvid Holm och Marcus Svensson vi pratade om. Ja, förlåt. Ja. Härlig kamp i år igen. I fjol var det med Mackan och Adam. I år är det med Arvid och Mackan. Härlig konkurrenssituation där också. Apropå konkurrens. Och backsidan, jämnare backsida i år. Men det gäller att alla kommer upp lite. Har ju inte de där spelarna som ska spela hur mycket som helst. Ja, men jag tror att vi har det. Sen har vi nog själva valt att belasta backsidan någorlunda försiktigt. Vi har ju spelat in både Lukas Ekeståhl och Albert Johansson. Har inte spelat SHL-hockey förut. Bägge två spelande backar har spelat i princip alla omgångar. Det var Albert som vi höll tillbaka lite i inledningen av säsongen. Så att vi har möjlighet att skjuva upp ett par, tre, fyra minuter på vissa backar. Vilket vi säkert kommer att göra framledes här också. Forwardsidan här då, tungt med Mikael Lindqvist där. Framförallt för Micke själv, absolut, tycker lider med Micke. Sen är det någonting som hör till sporten. Det som är lite oturligt i Mickes fall är att det är ju liksom en tuff skada igen på kort tid. Så är det. Jag tycker vi har ingredienser i laget som kan ersätta. Daniel Wiksten i det här fallet har gjort det på ett oerhört bra vis och sen har vi då valt att bredda lite i truppen på att ta in någon forward till. Albin Eriksson är en ung
coming man. Men vi har inte alls tänkt honom kanske så högt upp. Samma med Widerström och Latta som vi har tagit in. Inte alls tänkt dem så högt upp i hierarkin, utan där tycker vi Daniel kan växla in och växla upp och har gjort det riktigt bra så här långt. Mm, vi tittar här nu då. Hur lägger ni upp det på lite här då? Vi tränar på här måndag, tisdag, onsdag. Sen har vi infört sedan några år tillbaka istester, så att vi har skridskotester på is. Och det ligger med samma intervall, alltså februari i fjol, februari i år. November i fjol, november i år. Så att det ligger med samma intervall. Och det tycker vi är intressant att se hur har vi tagit steg i träningen. Orkar de mer? Vilken pulszon ligger vi? Och det är jätteintressanta siffror. Jag stämde av med fysteamet nu. De har haft pulsklockor på hela gruppen både igår och idag. Och där vi har som mål att ligga i röd zon, och om jag har förstått det rätt så gör vi det också. Mm. Det är ju bra underhållning i vinter och spelar mycket bra matcher. Det var därför jag blev lite överraskad att ni satte två killar så är nära slutet här innan breaket. Ni har ju trots allt att spela bra hockey under vintern. Ja, absolut. Vi har gjort med tanke på det laget och den ombyggnationen i laget där halva våran kärna försvinner till NHL och KHL med Nygård och Sten, Virtanen, Wikstrand. Så jag tycker vi har gjort en bra säsong. Sen har vi lärt oss lite av i fjol och vi ska se till att vi är som bäst när vi behöver vara som bäst. Mm. Det är ju egentligen bara Luleå som kanske inte haft så stora, annars har ju alla andra lagarna fått känt på det här några matcher här och där. Ja, det brukar vara så. Och jag menar, titta i tabellen i fjol. 101-101 om jag minns rätt hade vi och Luleå i slutändan. Och titta tabellen den här säsongen också, så är vi ju... Det är ju tajt i tabellen. Jag har sagt det varenda år, det kommer vara ett race in det sista och det kommer vara det nu. Mycket spännande hockey på den säsongen. Och underbart härligt. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. Markant reklambyrå. KMS El. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skoghalls Folkets hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar.